Den konstiga farsan som vill göra allt, allt som är ballt. Även sånt han aldrig testat eller gjort förut. Så hänger Basse i dagens episod och slår en följs såklart. Oktober, älgjaktspremiär. Känns lite konstigt att det inte är på en måndag, men det ska väl funka ändå. Jag har Anton med mig, min son. Så det här blir lite far och son-episod. Vi ska ut och pyrscha. Vad ska vi pyrscha? Älg. Älga och dovhjort och rådjur. Så får vi se om vi kommer åt något. Men vi packar ihop oss, så möts vi där ute, som man säger. Lite komiskt att det första som hände när vi kom fram till första marken, LK med kalv, så kommer det 4 lösa hundar. Då var de inte kvar sen. Men nu har vi sett en bock och get som vi kommer att försöka smyga på. Vi ska smyga runt skogsdunga här. Men vi ser när vi kommer fram. Om vi kommer åt. Vi kör. Där har vi bocken. Vi får se. Jag ser inte riktigt hur bra han ser ut. Men han har lite koll hit. Jag vet inte vart geten då är. Han är lite nära gränsen där. Där. Får låta att lugna ner sig lite. Frågan är om jag skulle vilja smyga lite närmare. Det är lite för långt håll. Nu tittar han ner. Men det är lite långt håll. Jag försöker smyga närmare. Om det håller det här. Okej, Anton. Ja. Det sket sig. Fan, han hade full koll på oss hela tiden. Så han drog upp i skogen. Men ja. Vi får se om han kommer ut eller om det kommer ut annat. Det är ju tidigt än så länge så. Vi fortsätter. Ja, det gick ju bra. Får se på materialet. Du fick inte till det riktigt, va, Anton? Nej, jag glömde filen. Ja. Då får ni ju tänka på att Anton är 10 år. Så gnäll på det med skottsekvens nu. Det kan ju hoppa kanske. Men vi går fram. Kom.
Så går vi fram och tittar. Det var puls. Vad jag kröp. Ja, det gjorde ju du med. En bock. Fick vi något material på bocken? Vad jag menar nu. Filmar du bocken någonting? Du filmade där borta. Ja. Han sprang förbi snabbt. Fan, jag trodde jag skulle få läge först, men han slog ihop direkt nu. Fan vad kul det. Och jag älskar det här. Jag låg nästan på somna. Håller du koll på kameran eller får den åt alla håll? Jag hoppas ljudet blir bra med, för jag har ju mygga på mig. Så... Säg inte att den ligger nej, precis vid diket. Boom! Här är den. Och det, alltså, det där skottet, det kan vi ju inte tycka är dåligt. Nu ska vi se. Kan ta kameran. Riktigt fin bock. Ska jag ta upp den och visa ansiktet? Skottet tog faktiskt väldigt fint med. Slog ihop direkt. Mm. Men plocka upp en Anton lite. Som ni ser. Så var det en mördarbock till. Fan, det finns många mördarbockar. Det är galet. Shit vad kul. Ja. Men vi tar den här till bilen Anton. Sen drar vi till nästa mark. Gör vi. Perfekt. Sjukt kul. Alltså det är en bra bock helt enkelt att plocka den. Det tycker jag nog. Det är likadan. Perfekt, perfekt, perfekt. Alltså Dan i pälsen vad han ser ut. Fast det är väl att han byter päls nu till vinterpäls. Så himla sjukt. Kolla. Det fan inga tänder kvar. De finns inte längre. Då är det ju skapligt gammal bock. Ja. Var det kul Anton? Ja. Jävligt kul det här. Oh. Nej. Vi kör vidare nu. Ja. Oh. Fan, det är, solen går ju inte ner än. Ja. Nej. Ska jag ta en Anton? Det räcker. Då har vi 2, 3, 4, 5, 6 rådjur har jag framför mig. Det är bara honjur ser ut. Nej, jag har en liten bock där. Vilt finns det i alla fall. Då kom det ut ännu fler rådjur. De är lite överallt nu. Men det är ju... Tänkte jag komma åt en älg. Det var tanken. Och snart är det för mörkt. Nu börjar det bli lite mörkt här. Så jag får väl tacka för mig och hoppas ni har tyckt det var trevligt att följa med. På älgjaktspremiären. Det var ju inte så mycket älg, men en bock var det. I vilket fall. Och ja, djur finns på marken. Jakten fortsätter. Vi syns nästa gång.